Det här är en film om ultraljudsledd CVK-inläggning i venasubklavia. Jag heter Ola Borgqvist. Och mitt namn är Robin Lundén. Och det här är internetanestesi.se. Okej, okay. det finns flera fördelar med att använda ultraljud när man lägger CVK. Den största fördelen är att man lätt kan visualisera anatomin. Man ser vener, artärer, lungan och eventuella aberranta kärl. Ibland kan det vara omöjligt att lägga CVK utan ultrud, Men med ultrud så lyckas man i princip varje gång. Mm. Det är väldigt mycket högre success rate. Det är också så att med hjälp av ultrud så kan man bedöva precis i stickkanalen och därför blir det bekvämare för patienten och i allmänhet så går det lite fortare också. Och sen så finns det fördelar med att lägga i subclavia också. Infektionsrisken minskar. Mm. Trombosrisken minskar. Mm. Och man lämnar Vena jugularis interna på höger sida tillgänglig för CDK-inläggning. Och det är ju det kärlet som är förstahandsval för just CDK. Sen är det också så att när man använder sig av Vena subclavia så minskar risken för knickning i huden. Den ligger liksom eh, rakare? Precis, det blir ingen böj som det blir när man böjer på huvudet. Mm. Det är också praktiskt på en IVA-patient där eh, Respslangar och annat är i vägen i huvudändan. Ibland har patienten halskrag- och då kommer man inte alls åt på halsen utan att lyfta av halskragen. mena såklart är jag alltid tillgänglig. Mm. Okej, okay. om vi nu ska lägga en sån här CVK. Så gör vi precis som vanligt att patienten läggs i ett Yes, det är också bra för att undvika att få luftembolier. Precis, och har man tur så fyller du upp kärlet lite mer så att det blir lättare att punktera. Sen väljer vi rutinmässigt att gå in på vänster sida. Och det är därför att så som anatomin är skapt så är det lite mer raka spåret ner i vena cava den vägen. När man kommer från patientens höger så är det en större risk att gå upp i huvudet. Precis. Det är också så att precis som man ser på bilden så är avståndet lite längre till hjärtat från vena subclavia bilateralt om man jämför med jugularis interna. Så vi väljer rutinmässigt en 20 cm CVK när vi lägger i vena subclavia för att få spetsen i rätt läge. Och när vi nu ska dyka upp så börjar vi med att ställa ultraljudsapparaten kontralateralt. I det här fallet på patientens högra sida. Mm. Om man sedan tittar på apparaten så kan man då ändra lite inställningar, vi kan öka gain så att det blir lättare att se. Vi kan också öka djupet till ungefär en 5 cm på den normala patienten. Och när man tittar osterilt kan man använda ultraljudapparatens rengöringsspray som kontaktmedel istället för gel. Det blir mindre kladdigt. Proben lägger vi nu strax nedom klaviken, så som man kan se på bilden. Fördelen med inplane-teknik är att man kan tilta proben och därmed titta in lite under klaviken, vilket gör att man kan komma åt kärlet lite mer medialt. Och har du problem med att hitta venen så kan det ibland vara lättare att försöka hitta den pulserande artären och utgå från den. Venen blir också större och tydligare om man ber patienten att krysta. Visar det sig att venen är väldigt djupt belägen kan man med fördel prova Houdini-clavicle-tekniken, vilket innebär att armen placeras så som ni ser här i bilden. Klaviken trillar tillbaka lite och kärlet kommer därmed lite ytligare. Det som händer sen är att vi klär in sterilt precis som vanligt. Och vi ser till att vi kommer åt över clavickeln men också upp på halsen på jugularis interna för den vill vi kontrollera efteråt. Och sen så är det praktiskt att duka upp på patientens vänster sida uppe vid huvudet. Finessen med den här CVK-inläggningsmetoden är att man bedövar och håller kvar proben och sen utan att släppa proben så ska man kunna ta stålkanylen, sticka i kärlet i den redan bedövade banan och sen direkt därefter så tar man sin ledare. Så att därför ligger det i ordning, väl Förberett och losstaget från plasthylsorna. Nu är det dags att bedöva. Och då sticker man ju med fördel någon centimeter lateralt om proben så att man även bedövar det området där man sen ska suturera CVK'n. Här ser man ju tydligt hur man bedövar i den tänkta stickkanalen hela vägen ner till kärlytan. Och på så sätt så gör det inte ont på patienten när man sen eventuellt ska dilatera och man lägger in någon grövre CVK. Sticker du ner så blod i denna sprutan? Nej, det gör jag inte. Jag försöker helt undvika kärl. Eh, tips när man använder sig av inline-teknik, vilket vi gör här, är att man när man ska flytta den här stålkanylen i samband med införandet inte flytta bara spetsen och rikta om den utan att man fattar kanylen och sprutan i ett fast grepp. Man behöver inte aspirera i sprutan på vägen in för att vi ser ju när vi kommer till kärlet. Och så drar man hela den här mojängen i sidled så att man flyttar sig parallellt med ultraljudstrålarna. För att annars är risken att man ser bara en punkt av, sprut, av kanylen istället för att se hela kanyllängden. Så när vi för in kanylen så ska man under hela tiden kunna se hela längden på kanylen. Och om den försvinner så är det inte vippandet som kommer att hitta den utan det är det här laterala förflyttandet. Okej, nu är det dags att sticka i själva kärlet. Då har jag ju dessförinnan identifierat var det är lämpligast att sticka. Och det är förstås en fördel att gå så långt medialt som möjligt. Men om det är en djupt belägen ven så är det fiffigt att ha en så lång angreppsbana som möjligt. Så att man får en flack vinkel i förhållande till proben. Mm. Så att du går in ungefär, vad är det? alldeles in till Alldeles intill probkanten. Probkanten, och du går in där du tycker det ser bäst ut? Precis. Och man får ju, det är viktigt förstås att ha stålkanylen i sikt hela tiden för att annars är risken att man kommer ner och prickar den där lungan. Man ska hela tiden se nålen? Absolut, kanalen. annars får man backa. Är det svårt att se kanylen så föreslår jag att man börjar rätt så flakt sticker nästan parallellt med proben i huden så att man får syn på den i bilden. Och därefter kan man under ögats kontroll rikta om den och gå mera djupt. Mm. Viktigt är också att man aldrig flyttar proben utan att man flytta kanylen. Som vi illustrerade tidigare. För ofta är det så att kärlet är rätt så smalt i sidled här så att flyttar man proben så missar man hela kärlet även om man kanske ser sin kanyl. Och det är ju inte kanylen som är målet. Det är kärlet. Här kommer en film på hur det ser ut när man sticker. Som ni ser så glider stålkanylen rakt fram och ner i kärlet. När den verkar vara på plats i kärlet så aspirerar man i sprutan och ser då om det kommer något som ser ut som venöst blod. Mm. Precis som en vanlig cvk inläggning mm. Nu har vi fört in vår ledare på helt vanligt manér. Och nu ska vi kontrollera att den ligger rätt. Så det gäller att passa på här så att vi nu inte dilaterar någon artärpunktion. Utan vi lägger på proben precis som tidigare. Och med stålkanylen kvar i kärlet så blir det lite tydligare eko. Så tittar vi först så att ledaren ligger i kärlet. Så ser vi att den går i venen samtidigt som vi kan visualisera den pulserande artären så, någon annanstans. Just det, som är helt fri från ledare då. Mm. Sen passar vi också på att titta på halsen och då börjar vi långt upp och ser att där är ju faktiskt ingen ledare i det här kärlet, vilket är bra. Och, och sen så sveper vi sakta ner här över halsen mot. Ja, strax ovanför klaviken. Precis, så kommer vi till övergången med suklavia och då kan vi se ledaren där och ana att den ändå går neråt mot hjärtat. Det är den vi har färgat blått här på bilden och den är på väg åt rätt håll. När man är nöjd med ledarläget och eventuellt sett lite extra slag på övervakningen så är det bara att fortsätta och anlägga en CVK precis som vanligt. Om vi ritar ut klaviken här som du också markerar med fingrarna så får vi en uppfattning om var CVKn har hamnat. Här ser man ju tydligt, den här patienten har haft en CVK tidigare och det finns ett litet i huden. Med ultraljudstekniken så hamnar CVKn nästan per automatik lite längre lateralt eftersom proben kommer att göra att man kommer lite längre bort. Men det är ingen nackdel att man får katetern lite längre tunnelerad. Vi hoppas att den här filmen har inspirerat er att använda den här tekniken. Vi är hittills oerhört nöjda och kan konstatera att det i princip så misslyckas vi aldrig nu med någon CVK och det känns tryggt att lägga en så CVK även på en patient som är svårt lungsjuk. Mm. Tack för oss. Den här filmen finns på internetanestesi.se tillsammans med andra filmer om IVA och anestesi.